lättare. Halleluja. Jajamensan. Ni får hjälpa mig med svenskan. Även om jag ser väldigt svensk ut. Och svensk namn, tack så mycket. Så är jag faktiskt bosatt i Brasilien mer än 50 år. Ja, så det är lite grann. Ett halvt sekel. Vi flyttade som familj. Jag var ju bara en liten grabb på 10 år. Vår äldste bror är Lorenz och 13. Vi är en familj på 6 syskon. Och pappa och mamma är runt 40 års ålder. Ifrån Kinnekulletrakten, Västergötland. Och Herren flyttade dem från då. Ifrån mitt där på, kan man säga, Bishan, vad säger man på svenska? Jag körde förbi där igår och tänkte, gode Gud, hur kan du göra sådana saker? Så flyttade där, pappa och mamma med familjen, de var 40 år, 6 barn. Och flyttade som missionärer inom pingstväckelsen för att arbeta med Hoppets hem där, med föräldralösa barn på slutet av 60-talet, i början på 70-talet. Så där kom vi neddimpande till en stad som heter Porto Alegre. Det kallas den glada hamnen. Ligger i den sydligaste staten i Brasilien. Så det blir bara 100 mil söder om São Paulo. Och det gränsar där till Argentina och till Uruguay. Så vi kom dit i början på 70-talet då. Och pappa och mamma fick tjäna och arbetade sig nästan ut på detta barnhemmet. 46 föräldralösa barn. Gatubarn, olika situationer. Och pappa tog med sig då en skola och en grej med gravyr och sådana saker med skyltar. Som han då lärde dem att ha också ett yrke när de lämnade detta barnhem. Samma gång så inom pingst då, en stor big pingstförsamling. Och där kom vi in och detta som tonåringar, låne speciellt, och vi som barn växa upp i allt detta. Allt var ju helt nytt. Vi kunde ingen portugisiska. I Brasilien talar man portugisiska. Och resten av de delarna, de länderna där nere i Sydamerika talade spanska. Eftersom en del var portugisk koloni och de andra spansk koloni då. Så vi fick lära oss portugisiska. Och det var inte så lätt. Jag fortsätter att lära mig. Men det är klart, jag är mer hemvan med portugisiskan än med svenska. Nu har det ju gått 2,5 vecka, så nu börjar svenskan komma fram. Jag märker detta att när jag börjar be spontant på svenska, okej, då har jag slussat över. När jag lovprisar på svenska, okej. När jag vaknar mitt i natten och drömmer på svenska, då har jag slussat över rätsen till svenska då. Annars är det hela tiden portugisiska. Men vi stannade kvar. Några av oss, några kom tillbaka. När kom du då? I början på 92. Ja, 92. Och några av oss stannade nere, andra flyttade tillbaka till Sverige. 85 gifte jag med Marta, hon kommer ifrån Uruguay, men flyttade också då till Porto Alegre. Vi gifte oss där 1985, så det är 36 år sedan. Och vi fick 3 grabbar, Jonathan, Daniel och Mikael. De vuxna, de är gifta. Och vi har ju fått denna underbara dimensionen att få barnbarn. Så det är 7 barnbarn. 5 i Brasilien och 2 flickor här i Sverige. Vår Instagram kom för 1 år sedan till Kungsbacka som missionär för att samarbeta där och medverka i församlingen där, husförsamlingen i Kungsbacka. Första gången var han, tror jag, 12 år när han kom tillsammans där i början på seklet, 2003-2004. Och han var en grabb och då sa han redan, vi har en brorsa där också som heter Fredrik, vår lillebror. Och då sa han så här, nej, jag blir stor. Så jag kommer till Kungsbacka och hjälpa farbror Fredrik i församlingen. Han var 12 år. Men man ska aldrig se ned på eller despreza, vad blir detta, att kasta eller förakta den lilla eller den ringa begynnelsen, tror jag. Så kommer en grabb. Vi profeterar över honom i Jesu namn. Men detta att verkligen se. Så då
i januari, mitt i pandemin, flyttade Mikael och Thais hit till Sverige, till Kungsbacka. Och med två av flickorna också som barnbarn. Så nu är vi lite uppdelade i olika kontinenter. Men i Brasilien, bara för att göra denna, avsluta denna introduktionen. Så 87, slutet på 87, lämnar jag min ingenjörsyrke och utbildning. Och jag var ju inne i ett cellulosabruk där, som hade norsk utsprång i närheten av Porto Alegre. Men jag blev inbjuden då av mina kollegor, på den tiden mina pastorer. Det var ett pastoralt team, eller tjänstegåvors team, som inbjöd mig då att bli en av pastorerna, herde och föreståndare i denna lokala församlingen som vi också hade växt in i då. Redan ifrån 1978 så hade vi mer samarbete med dem. En karismatisk församling som redan från början fick mycket klarhet i detta med Guds syfte, lärjungaskap, husförsamling, gemenskap, närhet och att då bygga Guds rike genom relation. Och vi fick detta privilegium att komma tillsammans och få denna utbildning, denna fostran kan man säga, denna danande då, att bli mer och mer lik Jesus genom att bli adopterade som andliga lärjungar. Och våra pastorer där, Lådens kände, nu är båda två hemflyttade till Herren, men det var speciellt Moses och Erasmo, de kom upp till 90. 92, 93 år, båda hade en väldig teologisk utbildning. Så en var rektor där i den teologiska skolan inom metodiströrelsen och den andra var lärare då, kan man säga, hermeneutika, vad det beror på. Okej. Och systematisk teologi, det var toppen killar. De blev döpta helt i den heliga. Och sen fick de ta emot vuxendopet och då blev det problem. På den tiden i Brasilien. Så de fick ju gå i andra spår. Men jag kommer ihåg än idag. En av dessa bröder, Erasmus, han sa så här. När jag blev döpt i helig ande. Och en kväll där. Så jag gick in där i metodistkyrkan och där på altaret. Och jag tog min bibel och då sa jag. Ifrån idag så tror jag på hela Guds ord. Denna liberaliska modernismen, teologiska, som hade bara klippt ut några verser där som var kvar. Han sa, ifrån idag tror jag från första Mosebok till uppenbarelseboken. Yes. Och vi fick detta privilegium, både Lorenz och vi, hela familjen. Vi blev adopterade andligt sett. Så vi fick sitta med dessa gamla, äldre gubbar. De var ju i 60-årsåldern. När de tog emot oss, unga grabbar. Fredrik var bara en tonåring. Men de verkligen tog emot oss för att vi skulle bli formade i detta sammanhanget i Guds syfte. Och i detta sammanhanget då så växte vi upp. Och jag fick detta privilegium att komma in som 20, jag var bara 28 år. I en del av detta pastorala teamet där. Och det var ju en fantastisk upplevelse. Som junior då, man med dessa killar och växa fram i olika tjänstegåvor. Så vi har stått tillsammans nu ända sedan 1978 i detta sammanhanget där vi har fått växa fram, blomstra ut, tjäna, se vårt äktenskap och familj och sen barna och nu barnbarna leva i en levande gemenskap. Sen i slutet eller början på 90-talet redan, tillsammans med också med dessa pastorerna där, Moses, han hade en väldigt stark apostolisk tjänst i hela Brasilien. Och mycket kontakter. Och han tog med en liten Timoteus då som kallades Janne. Han sa, kom han här, följ med mig. Och ibland kunde han inte åka till vissa platser. Och då sa han, jag kan inte åka. Han hade någonting problem med hälsan. Men jag har en kille här. Han heter Janne. Så du får gå så att skolbygg ut. Hur ska man kunna verkligen gå i dessa fotspår då? Va? Men Herren på detta sätt förberedde en apostolisk tjänst.
Vi kallar aldrig titlar, vi kallar aldrig någonting status, utan hela tiden är det ju en gåva och en tjänst i Herrens rike. Men jag fick detta privilegium också, att växa tillsammans, vandra tillsammans, lära mig. Så redan där i början på 90-talet började jag resa, inom Brasilien speciellt, och mycket i detta Amazonområdet där som ligger till gränsen till Bolivia, som heter Rondônia och Acre. Och där under 10 år fick vi börja då att hjälpa att plantera nya församlingar. Att uppresa nya ledare och äldste. Och detta pastorala herdeskap. Inte något tekniskt, utan hjärta till hjärta. Leva. Älska. Bära. Stå tillsammans. I goda dagar, men också i svåra situationer. Och se hur detta byggs fram till ett kontinuerligt nätverk. Så detta glädje att få växa fram och upp och lära sig tillsammans med andra kollegor. Sen 2008 då blev jag förlöst ifrån det lokala ansvaret i Portalegre som en av de äldste föreståndare och pastorer i detta teamet, för att bli förlöst då att satsa 100% till denna apostoliska tjänst. Då hade vi redan börjat komma till Europa i en mission i retur. Brödet som har blivit sänt ifrån er här i Sverige, Skandinavien, under så många hundra år. Nu kommer en missionär ifrån Sydamerika, Chile, Argentina, Brasilien. Det har blivit en missionsomvändelse. Att sända missionärer tillbaka till Europa. Och vi står tillsammans i detta teamet med olika killar då, som skojar så då, verkligen tunga apostlar, man kan säga så då, denna apostoliska tjänst av profeter som verkligen motiverar hundratals missionärer. Och i detta skenet så blir vår församling i Portalegre omvänt. För vi gjorde lärjungar i hela Brasilien. Och vi arbetade dag och natt med husförsamlingar och gemenskap. Vi hade bara missat en detalj. Att det står där i Matteus 28, gör lärjungar i alla nationer. I alla folkslag. Och vi var så fokuserade på Brasilien, och det är ett stort land på 230 miljoner invånare. Bara vår stat är lika stor och så många invånare som Sverige. Runt 11 miljoner. Så det är stora dimensioner där nere, och vi hade mycket jobb. Och än idag menar vi klara då. Men Gud la ner en börda för Sverige. Gud la ner en börda för Europa. För Afrika, för Asien och för andra länder. Så det är detta som vi är fullständigt omvända till och engagerade dag och natt. Med alla vår energi och resurser som vi har fått ifrån Gud. Så det är ett privilegium att komma nu i denna underbara kylan och dessa underbara vackra vinterdagar ni har. Jag lämnade Portalegre 40 graders värme. 90% fuktighet. Så det blir någonting på 46-48 känslan. Det är som att leva i en bastu. Jag älskar bastu, men inte då. Hela tiden dagarna. Så jag längtade till Sverige. Jag verkligen såg fram emot att vi skulle träffas här. Och när jag kom till Göteborg och gick utanför flygplatsen där på Landvetter. Jag bara, åh, vilken underbar kyla. Och sen klart, när man kommer som en så fin soldag som idag, så känner man sig, ja, det är detta som är mitt hemland då. Så det är jätteroligt. Tyvärr, eller Gud vet, så åker vi tillbaka. Nu redan på nästa onsdag. Frugan och familjen där nere väntar. Och sen fortsätter vi direkt efter en vecka till norra Brasilien där med konferenser och arbete igen. Men också 4 dagar eller 5 dagar vid stranden. 28 grader varmt vatten. Ja, nu ska jag inte provocera. Vi går till ordet. Jag vill gärna inbjuda dig. Vi gör en liten mjuk startning. Inledning till imorgon, men jag vill ändå ge dig lite material att tugga på. Jag vet att detta blir också inspelat, och ni som är med på Zoom, både här i Sverige och till och med i Brasilien. Adam är där, Benjamin från John Pessoa och andra platser i Europa också.
Så detta blir ju ett material som kan fortsätta sig. Så Jonas i Kungsbacka, Mikael, vår grav, har hjälpt till att fräscha upp lite grann av mina powerpoints här. Och sen får ni allt detta materialet. Så det blir utsänt sen. Och ni också här får det. Så det, ni kan ju satsa på att lyssna, men gärna hur ni vill, hur det bäst passar er var och en då. Så Jesu namn, ännu en gång ber vi för dig att du kommer med din heliga och verkligen välsignar oss denna inledningen här. Denna stretching här för att uppvärma oss inför morgondagen. Så att du kommer med din underbara uppenbarelse. Så vi mer och mer får ögna öppna att se hur fantastiskt, hur vi är helt förälskade i din församling. Så många människor på så många platser har blivit frustrerade över din församling. Men Gud, du gör om inte. Du skiffar inte din församling, utan du fortsätter med ditt eviga projekt. Och vi vill idag och dessa dagar verkligen dyka in djupt i allt, i alla fall som vi klarar av här, om ekklesia och koinonia. Så kom med din uppenbarelse. Alla förutfattade meningar eller paradigma som måste bli skifte och förändras, som inte någon genom människa, kraft eller styrka kan ske, bara genom dig, helige Ande. Så i all ödmjukhet bekänner vi att vi är helt beroende av dig, helige Ande. Vi har ingenting i oss själva. Allting beror på dig. Och allting som du har gjort är till din ära. Så vi vill prisa dig, lova dig och ära dig i Jesu underbara namn. Halleluja. Så kom med. Halleluja. Allting börjar ju med Gud. När jag bad. Ja, lite grann hitåt. Ja, så inte jag. Ja, så att det blir bättre så. Ja, tack för det tipset. Ja. När jag bad i morse. Jag var i Järbo och hade en sån där hemmamorgon och lite sovmorgon efter alla strapatser. Och jag bara njöt där med en kopp kaffe och bibel och gick igenom lite grann. Så kom jag och tänkte på första Korinthierbrevet 8:6, där det står att allting kommer från Gud. Allting kommer från honom. Allt ursprung. Står det där. Gud är alltings ursprung och alltings källa. Så har vi bara en Gud. Första Korinthierbrevet 8:6. En Gud, Fadern, från vilken allting är och till vilken vi själva är. Och en Herre, Jesus Kristus, genom vilken allting är och genom vilken vi själva är. Så allting klart, självklart, börja med Gud, Fadern själv. Sen tänkte jag, det står någon annan plats. Jag kom, den helige Ande påminner mig. Andra Korinthierbrevet 5:18 säger, allt kommer från Gud. Dessa texter är inte med på PowerPoint, men det spelas in här. Så allting har sitt ursprung och källa i Gud själv. Och då när vi talar om församlingen, så måste det ju ha sitt ursprung från Gud själv. Och flera gånger kommer vi tillbaka till vissa texter och detta förståelse, uppenbarelse, att församlingen är någonting som ligger djupt på Guds hjärta. Det kommer ju från hans idé. Det är inte någon mänsklig idé eller påhitt, utan det kommer från Gud, Fadern själv. Och detta ligger, denna vision om församlingen, som Guds eviga syfte. Och hela tiden kommer jag tillbaka till detta. Guds eviga beslut, hans vilja. Och kanske en av de grundtexterna
som redan grep mig som ung grabb där när jag var under runt 20 år och började sätta dig ner inför fötterna man bara, som liknade med Gamaliel och med Saulus där, för att lyssna in. Jag började fråga Gud, vad är församlingen? Det är svårt att ta grepp om detta. Och klart, man är lite ingenjör i bakgrunden och man vill ha lite mer förståelse. Hur kan jag ta grepp? Det är ju andlig verklighet. Hur ska jag kunna förstå din församling på det sätt så att jag kan medverka och verkligen samarbeta i Guds vilja? Så att jag gör någonting på mina egna påhitt och vad jag tror och tänker att församlingen är. Och den första texten då här i Efesierbrevet 3. 9 kan vi ta. 3:9-11. Paulus där, han säger om denna hemligheten. Detta mysterium. Efesierbrevet är ju så rikt, det är så fascinerande. Han talar om den rikedom som finns i Kristus Jesus. Outgrundlig, jag tycker om detta ordet på svenska. Rikedom i Kristus. Och att upplysa alla, jag läser 3:9 i Efesierbrevet. Om en hemlighet förvaltas, som från evigheten har varit dold i Gud, allting skapare. Skapare också till sin församling. Så skulle Guds vishet i sin mångfald nu genom församlingen göras känd för härskarna och väldigheten i den himmelska rymden och världen. Detta var det eviga beslut, vilja och syfte som han utförde genom Jesus Kristus, vår Herre. Redan sen ungdomen där så detta att förstå då genom Jesus Kristus så är Guds eviga beslut. Det är hans beslut, det är hans vilja, det är hans plan. Jag kan samarbeta, motarbeta, försöka göra någonting annat. Det kommer aldrig att bli någon välsignelse om inte jag är i harmoni med Guds vilja och Guds beslut. Och det står det faktiskt att det är genom församlingen. Detta är något väldigt viktigt idag när vi ser så många kristna. Inte bara här i Sverige, men i Europa, men i Brasilien också. Som tror att man kan ha en privat, egen kristendom. Tro på Gud på mitt sätt, ensam där. Och jag förkastar ingen. Men vi måste komma in i den andliga verkligheten där vi ser att det är i och genom församlingen som Guds syfte vill fullbordas. Amen. Och när vi då förstår detta och detta griper vårt hjärta så det blir så självklart. Vi kan bara leva i denna underbara församlingen som Jesus själv bygger. Den andra texten är 1 Timoteus 3:15. Här säger han att församlingen är den levande Gudens församling är Guds hus. Och det är något profetiskt här. För han säger, det är sanningens pelare och grundval. Kanske som aldrig förr behövs Guds församling vara profetisk. Att tala klart och tydligt Guds värde. Vad det är han som sätter värde på och det som han älskar. Vad är det som han faktiskt inte går med på och inte tar emot? Församlingen bör vara en profetisk rop i denna postmodernismen och samhället så individ, kan man säga, så individualistisk. Egocentrist, mänsklighet bara. Mitt privata liv är det viktigaste av allt, säger man idag. Men man glömmer att den levande Gudens församling är Guds hus. Och den är sanningens pelare och grundval.
vilken text, säger Paulus här. Om jag dröjer så här, glöm inte detta. Att veta hur man ska uppföra sig, tror att man står på svenska. Hur man ska agera. Det är inte vilket hur som helst. Där nere har vi ett uttryck som inte är så bra. Man måste akta med en användare. Man får inte göra det till sin svärsmors hus. Att man kommer hem till sina svärfader, föräldrar, och man öppnar kylskåpet, tar maten och använder vad som helst. Här är jag hemma. Och det är bra på ett sätt. Men det är inte vilket hus som helst. Guds hus har ett huvud, har en ägare. Det är Gud själv, han är helig. Och även om jag är så fri i min faders hus, så vet jag att det finns gränser, det finns respekt, det finns ordets ram och den helige andens helighet, hur jag ska uppföra mig i Guds hus, den levande Gudens församling. Nästa text som vi kan så mycket, det är ju Matteus 16:18, och vi kommer tillbaka detta. Jag bara skrattar när jag ser Anders framför mig, för han borde stå här och undervisa. Jag har blivit så uppbyggd av allt detta med kalal. Här talar vi om ekklesia, med det i den grekiska översättningen, men detta att jag ska bygga min församling, säger Jesus. Jag ska bygga. Och det gör mig så salig, kan man säga så. Det är svenskt ord. Det gör mig så trygg. För ibland kan vi, pastorer och ledare, vi kan bli lite nervösa. Och tro att det är Janne som ska bygga upp Guds församling. Och nu måste jag anstränga mig. Och nu måste jag verkligen överarbeta mig och kanske gå i krasch här. För jag måste. Men det står faktiskt att jag skrev så. Ska jag, Jesus, bara för att tydliggöra, jag ska bygga min församling. Jag känner mig som 10 ton här går bort och 20 här på den sidan av mina axlar. Och jag kan börja andas igen. Jag kan börja njuta. Ha det gött, som man säger på göteborgska. Jag kan, tack Gud, att jag kan vara en springpojke i ditt rike. Men det är du som har ansvaret. Församlingen har en ägare. Vi kommer tillbaka till det flera gånger. Det tillhör Jesus Kristus. Det är han som stadfäster. Han säger det. Det är min församling. Det är inte Jannes. Ibland frågar de, Janne, hur stor är din församling i Brasilien? Jag säger, jag har inte någon församling. Det är bara hans. Det är inte min församling. Okej, jag är församlingsförankrad i teamet, i det både pastorala och det apostoliska och profetiska, och tjänstegård i teamet är absolut, och så många tusen lärjungar, men alltså det är till min församling, ja, det är till min. Och detta bekräftas ju i Apostlagärningarna 20-28, när det står Guds församling som han har köpt med sitt eget blod. Vissa översättningar där säger som Gud fadern har köpt genom sonen. Men de är ett som Gud själv. Han offrade sig själv på korset genom sin son. Det är ett dyrbart blod som har blivit, hjälp med, utgjutet, ja, på korset. Jesu Kristi dyrbara blod, som Petrus säger i första Petrus där han talar om detta. Det var inte med silver eller guld som jag blivit friköpt, utan genom lammet som är slaktat ifrån världens begynnelse, innan detta har blivit förberett, för att hans eviga blod. Den levande Gudens son. Det är hans församling. Han har köpt den. Han uppbygger den. Det tillhör honom. Det är Guds hus. Det är sanningens pelare och grundval. Du och jag. Vi får vara med i hans projekt. Vad är då inte församlingen? Det är först och främst inte en plats. Jag vet att jag talar självklara saker här, men några är studenter, andra kommer att lyssna i sina andra årskurser sen. Och kanske har man en fel bild på vad är församlingen.
Och då måste det falla på plats, och ibland, jag vet inte om jag kan säga detta på svenska, ett paradigmskifte. Att skifta förståelsen vad vi har. Alltså det är aldrig en plats, utan det är ett folk, det är självklart människorna. Det är aldrig en fårfolla där fåren blir bevarade, utan det är ju jorden, det är får. Det är aldrig en helig konstruktion, ett heligt tempel. Absolut inte. Jag kommer ihåg när jag var ung och vi busade i pingsten. Vi sprang och gapade ibland, och så kom ledarna eller diakonen och sa, tyst, tyst, tyst. Man måste ha respekt i Guds hus. Och ibland drog våra föräldrar, jag kommer inte ihåg, så att jag drog i öronen. Så där man, men så, nej, vi måste uppföra er grabbar. Vi var 4 tonåringar tillsammans. Oj, oj, oj. Och vi som tvillingar, jag och Bosse, vi gnabbades med Lorenz. Oj, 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 det var inte lätta tider. Så det var mycket bus. Och ibland kommer man ihåg, uppför dig riktigt i Guds hus. Platsen, templet då. Men det är inte detta, utan det är alltid det heliga tillsammans. Det är aldrig en plats där man ber, utan det är ju vi som ber. Okej? Ni får allt detta sen. Så ni får gärna ta hur mycket kort ni vill. Inget problem. Jag skrev så här. Att på samma sätt som en struktur. Vi använder mycket tegelsten där nere. Vi har mycket marmor där nere. Och det är väldigt rikt. Det är aldrig församlingen. På samma sätt som speciella kläder och bomull. Det kan aldrig. Oj, det kan ju aldrig visa att detta är människor. Kom an, annars får jag ta direkt här. Så. Nej, varför gjorde han inte så? Så. Nej, hoppa direkt. Men på samma sätt då som struktur och tegel eller marmor inte representerar ett tempel. Det är ju på samma sätt som mina kläder. Vad jag har på mig. Okej, jag vill ta på mig riktiga kläder, men det är inte det som gör vem jag är. Är det okej? Ja. Utan det finns inget i världen, inget så heligt som människornas liv. Och egentligen inga tempel, riktigt bibliskt talat, utan ande, själ och kropp. Halleluja. Följ med mig nu. Och vi ska gå in lite grann. Denna bilden för mig är fantastisk. Vem är Gud? Och vad är församlingen? Jag kommer ihåg vår broder, den äldre broder Moses. Han ritade det på en sån här gammal tavla. Och första gången, för mer än 30 år, när han gjorde detta. Och jag bara såg detta och sa, wow. Nu börjar jag förstå vad församlingen är. Och min roll i den. Vem är Gud och vad är församlingen? Gud vet vi absolut, det är Fadern och det är Sonen och den helige Ande. Självklart. Gud, ifrån honom som kommer församlingen till. Vad önskar Fadern? Fadern önskar en familj. Vad önskar Sonen? Han önskar en kropp. Vad önskar den helige ande? Den helige ande bygger sitt andliga tempel. Vad är vår roll i detta? I familjen är vi då barn och syskon. I kroppen är vi lemmar. Och i det andliga tempel är vi levande stenar. Låt mig öppna ett eller två bibelord så att vi blir lite bibelförankrade. Efesierbrevet 1:3 säger, välsignad är vår Herre Jesus Kristus, Gud och Fader. Vers 5 säger, i sin kärlek har han genom Jesus Kristus förutbestämt att vi ska tas upp som hans barn. Här har vi Gud, Fadern. En familj som vi är adopterade, inkluderade. Vi har blivit hans barn.
står det i Efesierbrevet 1:3 och 1:5. 2:19 säger att vi är inte längre främlingar eller på något vis borta från vad Gud är. Vi är inte längre gäster eller främlingar, utan vi är medborgare tillsammans med det heliga och vi tillhör Guds familj, står det i Efesierbrevet 2:19. Efesierbrevet 3:14 och 15 är fantastiskt, för där kommer han med både pater och patria, med fader och allt vad familjen betyder. Han säger, jag böjer mina knä. Därför böjer jag mina knä inför fadern. Han från vilket allt vårt fader eller faderskap eller familj heter i himlen och på jorden. Så det finns redan en familj i himlen ifrån begynnelsen. Fader, sonen, helige ande. Gud är inte bara fader. När han sände Jesus till jorden, det är redan ifrån evigheternas evighet, ifrån innan begynnelsen, så var fader, son och helige ande, och levde i gemenskap och som familj. Jag vet inte hur du reagerar på detta, men jag blir helt knäckt. Ännu idag, efter 40 år som jag har fått detta underbarelsen, uppenbarelsen lever detta. Vilket privilegium. Ifrån evigheten så dras det ner till jorden. Och lilla Janne från Kinnekulle får vara med i detta. Leva Guds familj. Guds pater, patria. Både familj och till och med nation står det där. Allt detta vårt ord som folkstam. Nej, och släkte kommer detta ord ifrån Efesierbrevet 3, 14 och 15. Så det bekräftas, Gud, fader, han är pappa i en stor familj där vi alla är barn till Gud, fadern, och vi är syskon tillsammans. Sonen, Jesus Kristus, han hela tiden när han var på jorden, här kunde jag predika bara om detta i 3 timmar. När Jesus var på jorden, hans kropp var då fysiskt gestalt. Allt vad huvudet Jesus sa genom den helige ande, genom faderns perspektiv, utförde sonen, Kristus, kroppen på jorden i fullkomlighet. Men han lämnade jorden. Men han gav oss inte, gjorde oss inte ensam, utan sände sin helige ande. Och han bildade sin församling. Och nu är hans församling här på jorden hans kropp. Problematiken är att vi inte på samma sätt lydiga som Jesu kropp var lydig. Wow! Utan vi måste erövra detta i Gud. Vi vill öppna våra liv till dig. Våra händer, våra ögon, våra öron. Vår mun, vår vandring. Vi vill vara dina händer på jorden. Vi vill vara dina fötter. Vi vill vara dina ögon. Vi vill vara dina armar som omfamnar. Rör vid de som är förkastade. Hänger du med? Det är bara en mjuk inledning. Men vi börjar. Vi börjar. Vi kan orden, men vi kan ta. Första Korinthierbrevet 12 säger, och vers 27, han säger klart och tydligt, vi är Kristi kropp och vi är allihopa, ni är, säger han till korinterna, ni är Kristi kropp och var för sig är lemma. Nu får ni hjälpa mig, ni som är teologer, men jag tror inte bara att detta är en bild på församlingen. En, kan man säga, metafor. På något sätt som att, ja, en illustration. Ja, egentligen borde församlingen vara en familj och borde vara och fungera som en kropp. För mig när Paulus säger så här, genom den helige ande, ni är. Så är detta en andlig verklighet. Är det okej? Okay? Jag talar inte för starkt här. Vi är Kristi kropp. Och vi är lemmar i denna kropp.
Och hela kapitlet här, 12, talar ju om detta tillsammans med andens, den heliga andens gåva. Vi har blivit döpta allihopa för att höra till en kropp. Så vi kan inte vara utanför kroppen. Vi kan inte vara en hand som är avklippt utanför. Men måste vara förknippad, linkad med hela kroppen som en helhet. Och då fungerar du Jesus Kristus som huvudet. Agerar och fungerar på det sätt som den heliga ande leder. Wow. Det är inte någon dröm eller utopia. Nej, det är verklighet. Herren bygger sin församling. Du och jag är med i detta projekt. Och han har fört oss in som lämmar i denna kropp. Den helige ande, han söker att bygga sitt andliga tempel. Efesierbrevet 2:20-22 talar jag om denna inte bara individuella konstruktion. För vi är i vår individuellt, jag som Janne är ett tempel till Herren. Det är okej, okay, det står i både första Korinthierbrevet 3:16, första Korinthierbrevet 6 står det sen också 16 och 19. Vi är ett heligt tempel i min ande, själ och kropp. Och det som är så intressant, det är bara inte min ande, till med kroppen är Gud intresserad. Så jag tjänar honom till ande, själ och kropp. Men vad många inte förnimmer, står det inte bara som individ, men kollektiv, tillsammans. Står det i Efesierbrevet 2. Ni är ju uppbyggda på apostlarnas och profeternas grund. Det hörnsten är Kristus Jesus själv. Genom honom fogas hela byggnaden samman och växer upp till ett heligt tempel i Herren. I honom blir vi också, vi tillsammans, inte bara Janne själv. Vi uppbyggda till en Guds boning genom anden kollektivt. Åh Jesus, heliga tempel. Levande stenar. Jag älskar detta ordet i Hebreerbrevet 3:6. För det blir så absolut tydligt. Han talar om Moses i Gamla testamentet och tabernaklet där. Men säger då att Jesus är mycket större. Och han säger Kristus, vers 6 i Hebreerbrevet 3. Är betrodd som son att råda över Guds hus. Komma. Och hans hus är vi. Så älskade vänner, ni som är på Zoom och ni som sitter här och ni andra som kommer att lyssna på någon gång i framtiden. Aldrig mer kalla en plats Guds hus. Ursäkta. Det går bara inte. Det sårar den heliga ande. Vi måste få våra ögon öppna och se att Guds hus är byggt av levande stenar, som sen Petrus säger i kapitel 2, vers 5. Han säger, ni är levande stenar för att offra heliga offer, andlig tempeltjänst inför Herren. Okej? Okay? Alla dessa texter kan vi utan till, vi känner till allt detta. Men för mig, den här lilla bilden här, förföljer mig i 40 år nästan. Och jag bara tänker, Gud vad gött alltså, bara se, det blir så klart. Din församling blir förkroppsligad genom att vi är familj, att vi är kropp, att vi är tempel. Och vad som är det som förenar allt detta? Nu sa jag till Mikael, du behöver inte sätta alla pilar, det blir nästan som indianer, det blir så mycket här. Så vi tog lite förenklat. Men vad är det som, nej varför försvinner den ord? Igen, vi ska inte. På något sätt. Så är det. Jag ska ta bort den så då. Så inte den hindrar. Men okej, vi får, jag ska inte bråka här. Där nere kommer det här. Vad är det som man ser, som identifierar i familjen, som identifierar i kroppen, som identifierar i templet, som församling. Det är att allting beror på koinonia. Förstår vi?
djupa relationer, gemenskap, koinonia. Så det kommer fram här på samma sätt som det här kommer det fram i nere då. Vad är församlingen? Församlingen är byggd på djupa relationer, på fällskap, på relationer, på koinonia, på gemenskap. Församlingen är detta. Bilden som kommer fram här då, detta här stod där nere på den andra bilden. Djupa relationer, gemenskap, koinonia. Församlingen är detta. Och jag sa till Mikael, vi sätter några ord här, nyckelord. Det betyder intimitet. Det betyder ömsesidighet. Det betyder att ära varandra, hedra varandra. Det betyder genomskinlighet. Är det skrivet så här riktigt? Eller fattas det i det? Nej, genomskinlighet. Det betyder ärlighet för varandra. Det betyder att vi har förpliktelse, att vi förlåter varandra, vi är trofasta. Kärleken hela tiden. Att vi tar ansvar i bön för varandra, men också vänskap, tjänst, beroende, tillgänglighet. Och jag kunde fylla på några dussin till. Amen. Är detta bilden på församlingen idag? Tyvärr inte. Men Gud vill detta. Och han ska göra detta. Följ med mig i familjen. Det betyder en horisontell, om man kan säga så, och evig division. För alltid framöver kommer vi i himlen tillsammans i evigheten och på tusenårsriket. Och efter detta med ny himmel och ny jord så kommer Gud vara fadern. Kommer Jesus, den enfödde, han är nu den förstfödde i en stor familj. Och vi som barn till Guds ära för all evighet. Så det är en evig dimension. Det uttrycker först och främst vad församlingen är för fadern. Och nu vad som betonas är det som handlar om livet och karaktären i mitt liv. Öppna Romarbrevet 8. Det är också ett nyckelord angående Guds syfte. Vad är det som han vill? Romarbrevet 8:28-30 säger så här, och vi kan utan till att allting samarbetar. Vi vet ju att för dem som älskar Gud samverkar eller samarbetar allt till det bästa. För den som är kallad efter hans beslut. Ibland kan vi tro att allting ska samarbeta till mitt ego bästa, till mina känslor. Men det står inte det. Det står att allting samarbetar och samverkar till Guds bästa, till hans beslut, till hans rådslut. För alla de som älskar och är kallade. Den som han i förväg har känt, som sina har han också förutbestämt till att formas efter hans sons bild. För att sonen ska vara den förstfödde bland många bröder. Och den som han har förutbestämt han har också kallat. Den som han kallat han har också förklarat rättfärdiga. Men det slutar inte med början av frälsningen och rättfärdiggörelsen. Utan det fortsätter med en process av helgelse. Där vi blir formade till Jesu Kristi avbild. Kasta inte tomater än. Det är det jag säger är bibliskt. Frälsningen är bara början på vår vandring. Rättfärdiggjorda. Amen. Men sen vill Gud processa denna helighetsprocessen. Så att en gång kommer vi bli att förhärliga. Här kunde vi fortsätta predika 3 timmar. Vi har blivit rättfärdiggjorda. Frälsta, nya skapelser. Vi har fått en ny ande, ett nytt hjärta, ett nytt förbund. Vi har blivit födda på nytt. Vi har nu möjlighet att utveckla detta livet i Kristus. Men det är bara början. Från barn till unga män, till andliga fäder,
Det är Kristus, tror jag, Galaterbrevet 4:19 säger, till Kristus tar gestalt i våra liv. Hur mycket predikar vi om detta i Sverige idag? Hans karaktär, en stor familj med många barn som liknar Jesus, som har hans bild. Och hans sätt, hans mjukhet, hans ödmjukhet, hans tålamod, hans förlåtelse, hans tjänande, hans ärlighet, hans enkelhet och samma gång hans kraft och makt. Det är därför vi behöver vara lärjungar som blir formade. Vi behöver hjälp till detta, vi klarar inte detta själv. Ibland vet man inte vad man ska äta som en liten bebis. Man vill äta bara choklad och glass. Men man måste äta grönsaker och fisk, laxen. Åh, underbart. Växa till Jesu Kristi avbild. Vad vi erbjuder till Fadern är hjärtats lydnad i vår livsstil. Att vandra på så sätt som Jesus vandrade. Första Johannes 2:6 säger ju att om vi säger att vi förblir i Kristus, så ska vi också vandra på det sätt som han är. Nu säger jag en fri översättning, för jag kan det på portugiska utan det är inte på svenska ibland. Vi ska vandra på så sätt, gå på samma sätt, leva på det sätt som han, i kärlek, i godhet, andens frukt genom våra liv. Matteus 12 frågade om, de kallade på Jesus när han var inne i huset och med fullt upp att göra. Och de sa, din mamma, dina bröder är där ute. Kom. Och han ser sig omkring och säger, vem är min? Vem är mina syskon? Alla de som hör och de som lyder Guds. Frågan är, är vi en familj eller bara en grupp människor som samlas ibland på söndagsgudstjänsten? Nu under pandemin på så. Och nu efter pandemin så är det många som inte kommer tillbaka. Ja, de förbliver bara på så. Och ibland släcker de av till och med videon som man inte ser då. Och då blir jag arg. Ska du vara med så var med. Det går inte att leka här. Vi är familj. Inte bara en grupp människor som går till ett möte någon gång ibland. Och ibland säger man då Herrens frid. Utan man säger det i Sverige längre. Man säger bara hej eller någonting sådär. Va? Men på min tid i pingst var det Guds frid. Ja. Hur står det till, broder? Och jag brukar skoja. Varför säger vi broder och inte Samuel? För jag kommer inte ihåg namnet. Varför säger jag inte Ulrika? Jag glömde namnet. Vi har ingen riktig gemenskap. Man glömmer aldrig namnet på sitt fru, sin fru eller man och barn. Absolut inte. Men är vi främlingar som bara kommer till en mötesgemenskap och ibland lite fika gemenskap och så går vi. Och ibland känner vi nacken det. Oj, ny frisyr där. Klippte håret. Ja. Men vi känner inte vad som är viktigt i deras liv. Kroppen talar nu om en funktionell och det är en temporär dimension. För i evigheten så kommer Jesus själv med sin förhärligade kropp att vara mitt ibland oss. Det uttrycker nu denna tiden vad församlingen är för son. Vad som uttrycker här är kroppens funktion. Varje lem är viktig, nödvändig, vi behöver. Och vi behöver tillsammans under kommandot, skrev jag här, det är ett starkt ord. Men av huvudet i harmoni. När vi är lemmar av hans kropp och varje person med sin funktion. Åh, vad gött. Jag behöver inte göra allt. Jag behöver inte kunna allt. Jag behöver inte vara allt i allo som gör alla sakerna. Utan jag gör det som Gud har gett på mitt lott.
Och jag bara lyfter fram de andra. Och ju mer andra kan fungera och jag kommer undan och i bakgrunden, så är det bättre bara. För min uppgift är inte att jag ska stå på scenen, utan jag fungerar för att promotion, för att frigöra, identifiera gåvor, välsigna dem, göra så att all förkastelse, all osäkerhet ger vika, att de börjar se vilken dyrbarhet och skatt de är i Kristus Jesus. Min tjänst är egentligen att vara skattjägare, upptäcka Guds skatt i varje människa, liten, större, gammal, yngre, ny. I varje människa där Gud har lagt sin ande finns en dyrbarhet, finns en skatt. Och min funktion är att identifiera, förlösa, välsigna och sätta i funktion och utsända och bara ge support. Och det är bättre att han växer mycket mer än jag, för det är bättre att jag minskar vad han växer mera. Detta är Johannes döparens hjärta och ande. Idag ser vi så många som är rädda att några kommer och växer mer än Janne här och börjar skugga här på mig, så att jag förlorar min status och pondus. Dumheter. Min glädje att se att våra älskade barn, nu talar jag både andliga och de andliga fysiska som Gud har gett oss, hur de växer mycket mer. Och nu kommer snart barnbarn också, grabbarna, möjliga här och flickor. Berätta mer imorgon. Vad vi erbjuder här är tjänsten. Genom tjänsten kommer verket att då utföras och fullbordas. Och detta, i detta verk är vi medarbetare. Första Korinthierbrevet 3:9 säger: vi är Guds medarbetare. Guds åker och Guds byggnad. Vi är Guds medarbetare. Det är en annan predikan. Jag ska inte gå ut. Första Petrus 4:10 säger att vi alla ska tjäna i denna nåden, mångfaldheten som vi alla, var och en av oss, har. Om någon talar, undervisar, predikar, proklamerar Guds ord, både kerigma eller didaké, så är det enligt Guds ord, i ramen av Guds ord. Ni studenter här som har detta privilegiet att gå på en bibelskola som är bibeltrog. Det låter som löjligt idag, men det man skulle tänka att det skulle vara självklart, men det är inte självklart. Så ta vara. Bibeltroget, bibelförankrat, bibelcentrerat. Guds ord är Guds ord. Idag, igår och för all evighet. Det består. Där Jesus är centralt. Inte massa andra bisaker. Det kan vara massa saker som är intressanta och är värdefulla. Men vi måste gå till, kan man säga, märgen, säger man så, ryggraden, centrala. Gud, den Fadern, Sonen och Helige Ande. Jag börjar bli komma igång här. Halleluja. Den som tjänar ska tjäna i Guds kraft. I Guds kraft. Allt förmår jag honom som ger mig kraft. Glädje, kraft. Upprymdhet. Åh, förnyelse. Jag tjänar i min kraft. Sen slutade första Petrus brev där 10 och 11 säger: allt till Guds Faderns ära i lovsång och pris. Hur identifierar jag min gåva? Genom styrkan, genom glädjen, genom lovprisen. Till det han säger till mig att göra, ger han kraft. Om jag hittar på massa med uppgift som man inte sagt att Janne skulle göra, och jag har gjort det, så författas det kraft. Men när jag står i strömmen, i harmoni med vad Gud har kallat mig till, så kommer smörjelsen, så kommer kraften, så kommer förnyelsen, så kommer glädjen och lovsång till honom själv. Halleluja, vi fortsätter. Frågan är, fungerar vi som kraft? Varje lokal församling, varje husförsamling, varje större, vad man säger, så som en congregation på orten. Och vi som församlingen i Uppsala tillsammans, alla de troende i både pingst och påsk. Nu ska jag klart självklart. Men vilket sammanhang det är, vi är Kristi kropp tillsammans. Fungerar vi som kropp? I det mikro,
mini, mikro, mini och makro fungerar i sån kropp. Om vi är ärliga så måste vi säga att vi är långt ifrån detta. Tempel. Det är igen en vertikal och evig dimension. Guds hus, den nya Jerusalem. Uttrycker vad församlingen är för den heliga ande. Här kommer det såklart gemenskap och Guds närvaro. Vi är hans levande stenar i hans levande tempel. Vi är ett hus för hans kollektiva boning. Vad vi erbjuder till Gud är ett andligt offer. Först och främst våra liv på hans altare. Romarbrevet 12, 1 och 2 är en fri tolkning. Herre, genom din barmhärtighet så vill vi erbjuda våra kroppar som ett levande offer på din altare, Herre. Vi vill bli förvandlade genom att ditt ord, ett nytt tankesätt, där vi börjar förstå hur behaglig, hur god och fullkomlig är din vilja. Kan du göra så med mig, du som är med på Zoom, ni som är här, kan du lyfta dina händer och säga, vi erbjuder, vi offrar våra liv, våra lemmar, ande, själ och kropp på ditt altare. Hela mitt jag, allt vad jag är, hus, villa, både Volvo och Voven, allt vad jag har tillhör dig, herregud. Och jag vill ha ett förnyat sinne. Där jag inte sätter in det i ett fack. Där du bara har en del av min vecka. Min uppmärksamhet. Min fokus. Min budget. Allting det jag är och har och är. Tillhör dig och ditt rike och din församling. Vi uppoffrar oss här. Hebreerbrevet både 10 där det står hur viktigt det är att vi kommer tillsammans för att välsigna och uppmuntra varandra. Men Hebreerbrevet 13, 15 och 16 talar om lovets offer. Men det talar också om ett annat offer som ibland vi inte kommer ihåg. Hebreerbrevet 13, 15 och 16 står det ju att vi offrar då lovets offer som är denna lovprisning från våra läppar. Så fortsätter han och säger också, glöm inte att göra gott. Glöm inte att dela med er koinonia. Sådana offer. Visste du att det fanns nya testamentliga offer? Detta behagar Gud. Nu talar jag inte om frälsningsförsoningens offer. Det är bara detta är redan gjort genom Kristus Jesus. Det är fullkomnat på korset. Men här har vi då, därför att detta är fullkomnat, så erbjuder vi nu andliga offer. Och vi uppmuntrar varandra. Vi med frimodighet. Vi säger, vi håller fast med bekännelsen. Låt oss då ge akt på varandra och uppmuntra varandra till kärlek och till goda gärningar. Låt oss inte överge våra egna sammankomster, utan vi ska uppmuntra varandra ju mer dagen närmar sig. Är vi templet? Eller går vi ännu till en plats där vi kallas? Halleluja, vi är bara på uppvärmning. Vi är bara stretchar här. Ja. Bara börja lite så här sakta och säkert. Men vi kommer in. Nu ska jag visa 3 bilder här så blir inte chockerat. Men jag tror att det avslöjar situationen som vi lever. Inte bara i Sverige. Europa, Brasilien också. Tyvärr. Många fall är det så här. Finns det något, ursäkta jag innan detta, jag bara tar det snabbt här då. Familjen, vår ansvarighet och privilegium, det är att vara barn och syskon. Kärleken som identifierar oss och att vi mer och mer liknar Jesus. I kroppen, vårt ansvarighet och privilegium, det är att vara lemmar och tjäna i leder och scener. Här har vi kärleken som drivkraft och
inte bara vara som Jesus i hans formande och karaktär, men också tjäna och göra som Jesus gjorde på samma sätt. Templet, att vara levande stenar och cement i kärlek. Här är kärleket som ett offer. Och här har vi också detta privilegium att proklamera på samma sätt som Jesus gjorde. Jag kommer till avslutningen. Vilken skillnad finns det när vi talar då om ett hus? Här har vi brasilianska tegelstenar. Allt som byggs där nere byggs egentligen med sten. Det är väldigt sällan trä. Jag älskar trä. Jag älskar detta svenska furuverk. Jag älskar detta. Men vi har termiter där nere. Och det är varmt och det är fuktigt. Så efter några år så förlorar man allt som är virke och trä. Då. Så det mesta är tegelstenar. Och jag kommer ihåg en idag. Man köper tusentals då. Man köper 1000, 2000, 3000. Och de kommer och lastar av det. Lastbil. Och egentligen är det framför byggprojektet som man har då. Och då har man en man där eller någon som sover över som är liksom en vaktare där, va. För vad är det som sker på kvällen om i Brasilien? Du har dessa tusentals stenar där upppackade, men under natten, så här gör man det nere, så försvinner det några 10, 20, 50. Grannen, passa på här nu, det finns stigelse där. Jag måste göra en grill där, så han gör det. Det är brasilianskt tanke. Vad bra att det fanns där. Grannen kommer inte sakna detta. Han ser inte ens att det fattas några hundra tegelstenar. Så han tar dem. Och vakten där, eller ägaren, han går där och räknar 1, 2, 3. Det fattas. Vad är det som har skett? Och han blir nervös och han börjar försöka ligga där på natten och sova. Men han sover och kommer en annan granne som också hade samma idé och så försvinner det 100 timmar. Ser det inte ut ibland som våra församlingar och pastor måste vakta så ingen kommer och tar hans tegelsten? Varför detta? Därför att de inte är uppbyggda i Guds hus. Försök banka bort den här tegelstenen. Vem är dessa tegelstenar? Jo, här har vi Anna, Henrik, Sören, Mats, Eta, Hugo, Bosse, Magnus, Maiken från Anton härifrån Järbo, vi har Björn ifrån Belgien och Daniel Lindgren härifrån Kungsbacka. De är inte lösa tegelstenar, utan de är sammansatta. Behöver jag sitta vaken hela natten här bekymrat att någon tegelsten ska förloras? Att någon grannpastor eller någon grann-YouTube som man nu visar ska flyga bort min tegelsten så jag förlorar. Jag kan sova lugn och ro. För jag har byggt upp en andlig byggnad till Guds ära. Som är cementerade i kärlek mellan varandra. De har inget intresse att följa någon våg som det står vindkast, som det står i Efesierbrevet 4:14 och 15. Nej. De är sammansvetsade, linkade i kärlek, inlemmade i Guds församling. De står tillsammans och vill vandra och älska, upphöja och lära och undervisa och stötta varandra i Guds församling. Gemenskap. Djupa relationer. Förpliktelse, ansvarighet, ärlighet, närhet. Kommer ni ihåg de där nyckelorden? Finns det någon skillnad? Absolut. Nästa bild är lite förbjudet för barn under 15 år. Men okej, alla är över här. Så det ska gå bra. Finns det någon skillnad mellan en väska? Här ser vi en docka då, som blev av bena här, armen här, huvudet här och själva kroppen här.
Det är lite, kan man säga, grotesk, kan man säga på så svenska. Finns detta ordet? Lite, oj, vad fruktansvärt. Det är, även om vi samlar dessa delar i en IKEA-väska som man är blåa som ni har här. Ja, en IKEA-väska. Vi lägger alltihopa tillsammans. De är på samma plats, på samma mötesplats, på samma mötetid. De är i samma församlingslokal. Bildar de tillsammans en kropp bara för de är på samma plats? Negativt. Nej. Jag satte här en bild på en av våra pastorers par där nere, José Gustavo Madalena. Det är skillnad på en välrelaterad kropp, väl sammanfogad och fast. Förstår ni poängen vad jag vill komma? Är det okej? Jag frågar, hur känner Gud när han ser på detta? Det kan vara många frälsta. Men de är inte linkade tillsammans. De fungerar inte tillsammans. De rör sig inte. De agerar inte på det sätt som han har projekterat oss i sin församling. Den tredje bilden då. Är det någon skillnad mellan personer med samma namn eller en, jag skrev Swindon som sa det en gång, en karismatisk massa i oordning och anarki faktiskt. Jag tog bort anarki för det blir inte för starkt. Det är han som sa det. Brodern till Charlie Swindon, det är Arvid Swindon, han sa det. Personer med samma namn eller en karismatisk massa. Och Mikael tog lite fräschare bild här, ser vi. Centrum här i Göteborg, jag vet inte var han tog det ifrån. Massa men folk på samma plats. Ja, alla kommer från Göteborg. De är de, ja, göteborgare. Ja. Men bildar det en församling? Bildar det en familj? Nej. Passa på bara att du kan känna till. Det är skillnad med en harmonisk familj. Full av kärlek och relationer. Här är grabbarna. Här är Marta. Här är Jonathan, vår äldste pojke. Daniel och Mikael. Här är Anna, här är Thais som är här uppe i Järbo, här är Tjeli, lilla Sara som var där och här har gänget. Vi är inte fullkomliga, vi har fulla med brister. Men jag tackar Herren för detta privilegium, det är en familj som lever i harmoni och backar upp varandra. Dessa två är systrar, deras pappa ligger nu på akuten. Så vi lägger fram Sergio inför dig. Att han ska bli helad där. Och välsigna hans fru Betty. Och välsigna Thais och Chieli och Talita och de andra syskonen det är. Åh Herre. Rör vid Sergios liv så att han kan bli opererad. Från detta han har och smärtorna och anemi och högt blodtryck. Rör vid hans liv nu, Jesus Kristus. Herre, jag älskar dig, Marta. Halleluja, Jesus. Vi avslutar. Det allra största syftet. Ultimate intention. Första Korinthierbrevet 15:28 står det att när allting kommer under Jesu fötter och Gud själv har lagt det då under hans fötter, då kommer sonen själv. Han kommer också då, när den sista fienden har blivit lagt under som en fotpall under hans fötter och när allt blir lagt under honom, då ska sonen själv underordna sig den som har lagt allt under honom för att Gud ska vara allt i alla. Vad vill fadern? Fadern tar emot, jag skrev här, en enorm stor fader. Som är som den förstfödde Jesus. Sonen tar emot en kropp för att uttrycka hans person, tjänst och syfte. Den helige ande
Han tar emot ett tempel av levande stenar för hans eviga boning. I allt detta har Jesus en speciell plats. Han är den förstfödde i familjen. Jag vet att du kan det, men jag säger det en gång till. Johannes 3:16 säger att den enfödde son. Allt vad Gud hade sände han som missionär till jorden. Men genom att vetekornet fall till marken och inte bevarade sig själv utan dog, så blev han återväckt från de döda. Och där blev vetekornet en frukt av många, många syskon i Guds familj, där du och jag tillhör. Han är den förstfödde av allt, står det i Kolosserbrevet 1:15. Han är huvudet i sin kropp, sin församling. Halleluja. Och han är hörnstenen, fattas där slutet, i detta andliga tempel. Så han är engagerad i allt. Allt är genom Jesus i familjen. Allt är genom Jesus i kroppen. Allt är genom Jesus i hans andliga tempel. Allt kommer från Fadern. Allt är genom Sonen och i oss för att utföra detta i den helige Ande i våra liv. På detta sättet. Fadern, Sonen och den helige Ande. Det tar emot ära. Det tar emot härlighet och glädje och tillfredsställelse. Efesierbrevet 1, och vi kommer tillbaka detta imorgon. Men det finns en kör där. För hans härlighet ska prisas i vers 6. För att hans nåd ska prisas i den älskade. Vers 12 säger då att för att vi som har vår topp i Kristus ska prisa hans härlighet och ära. Och vers 14. Anden som är handpenningen på vårt arv. Att hans folk ska förlossas. För att hans härlighet ska prisas. Herre, denna kvällen och denna inledning här. Denna starten på denna minikampus. Vi vill bara ännu en gång tillbeda dig. Och vi vill bara böja våra hjärtan inför din underbara uppenbarelse. Ditt syfte är att Fadern, Sonen och Helige Ande, att ni får all ära, heder och glädje och tillfredsställelse i församlingen. Genom församlingen, det vi är det. Du kunde göra allting detta oavbort av oss, men du inkluderade oss. Till och med lilla Janne här. Tänk att jag får vara med som barn i din underbara familj. Där jag har Gud som pappa. Jesus som min äldste bror. Och mina älskade syskon här i Uppsala. I Knivsta. Halleluja. Tack kära Jesus. Åh, vi prisar dig. Vi är inlemmade, sammanfogade, döpta in i kroppen. Vi är inlagda i ditt heliga tempel. Och vi tar emot detta, Herre, älskade Jesus. Låt oss sova på detta. Låt oss bara drömma dina drömmar. Andliga drömmar, hur du reser upp i hela Sverige, på varje ort och plats, levande församlingen som fungerar i ditt perspektiv, att vara din familj, att fungera som din kropp, att bygga ditt andliga tempel där vi ger oss själva till ditt projekt, ditt syfte och din vilja. Vi välsignar alla ni som är på Zoom. Vi välsignar alla ni som i framtiden kommer att se på denna undervisning. Bli fylld av den helige Ande. Bli fylld av smörjelse. Ditt hjärta börjar brinna för Guds vision av hans levande församling i varje plats, i varje land, på varje ort, på varje språk, i varje kultur. Och det finns inga begränsningar eller gränser, för din församling är universell över alla hela jorden.
Vi kommer träffa i himlen folk från alla nationer och folkslag och alla språk. Och Sverige, Uppsala, Stockholm, Storvreta här. Överallt kommer vi vara tillsammans på detta. Och till och med Brasilien ifrån världens yttersta gräns. Du kommer från nord och från syd och väst och öst. Och du förenar oss. Tack. Tack kära Jesus. Vilket privilegium. Vi är förälskade i ditt projekt. I din församling. Vi blir förnyade ikväll. Vi älskar din församling. Vi är inte bittra. Vi är inte förkastade. Vi är inte längre sårade. Även om detta har skett så vill vi bli helade. Så att vi kan komma in och tillsammans ta del i den levande Gudens församling. Amen.